Okej, nästa. På ett laboratorium undersöker man hur snabbt bananflugor förökar sig. Vid försökets början har man 50 bananflugor. Och så skriver vi där då. Är 0 och 50. Och efter ett dygn har antalet ökat till 68. Så 1 blev det 68. Hur många flugor avrundat till två värdesiffror kommer det att finnas 5 dygn efter försökets början och antalet flugor ökar linjärt med tiden, exponentiellt med tiden. Vi börjar med A. Linjärt så har vi I är lika med KX plus M. Och M vet vi redan, det är 50. Det är från när X är 0. Och sen K är ju, har vi 68 minus 50. Genom 1 minus 0. Så har vi 18. Okay? Den ökar 18. Så har vi I är lika med 50 plus 18x. Eller ni kan skriva på det här sättet också. 18x plus 50. Det spelar ingen roll. Så för att svara på den frågan. När x är lika med 5. 5 din. Så har vi I är lika med 18 multiplicerat med 5 plus 50. Så om vi tittar på den. 18 multiplicerat med 5 plus 50. Så har vi 140 stycken. Vi tittar på annan. Modell då, exponentiellt, så har vi I är lika med, det här är B. C multiplicerar med A upphöjt till X. Så vårt C, ursprungsvärde, det är ju 50. Och då har vi A. Så har vi 68 är lika med 50 multiplicerar med A upphöjt till 1. Så dividerar vi med 50. Vi har med 50. Så har vi 68 dividerat med 50. Eller 6,8 dividerat med 5. 1,36. Så 1,36 är vårt A. Så har vi I är lika med 50. Multiplicerat med 1,36. Upphöjt till X. Så har vi. När X är 5 så har vi 50. Multiplicerat med 1,36. Upphöjt till 5. Så 50 multiplicerat med 1,36 upphöjt till 5 är ju 232. Och vi skulle avrunda i två värdesiffror så det är 230 stycken.